När helst du är redo, Jonas. Ja, så nu är vi så här. Nu har jag problem med mitt batteri. Jag börjar, jag kör på. Skulle det absolut värsta inträffa att det bara klipper, då tar jag det därifrån. Ja, jag ber om ursäkt, men jag har en närstående krasch. Men det är som det är. Jag börjar dela skärmen, så kör vi, tar vi det därifrån. Ursäkta, jag kom in här och jag hade inget ljud först. Det här spelas in uppenbarligen och kommer läggas upp någonstans, eller? Ja. Ja. Och man kan väl kanske börja med det, att vill man vara anonym och inte vara med på inspelningen, så sätt ett anonymt namn på dig själv. Så. Då har jag den presentationen och är redo. Shoot. Så. Ska vi se. Är alla insläppta till mötet nu då? De kommer allt eftersom. Så jag tror att du får starta. De kommer direkt in på det här. Ja, okej. Så det är bara att köra igång. Jättebra. Vi har just nu 48 gäster här. Ja, då startar vi. Så, hej alla. Hej och välkomna till första träffen för nätverket för öppna data och öppen källkod. Mitt namn är Jonas Södergren. Jag arbetar på Arbetsförmedlingen med vår plattform för öppna data. Ibland så är den benämnsen även som jobbtechdev.se. Dagens absoluta huvudnummer är att få höra Patent- och registreringsverket berätta mer om sitt arbete med rekommendationen om öppna licenser och immaterialrätt. Det är i sig, den dagens workshop är en fortsättning från workshopen som de anordnade i våras med att DIGG och PRV med samma tema. Ni ser här ett antal loggor. Initiativtagare till den här mötesserien är Arbetsförmedlingen. I planeringen inför de här träffarna har då Trafiklapp ingått, Internetstiftelsen, Sveriges kommuner och regioner och DIGG ingått. Och nu då i slutet även då Patent- och registreringsverket som kommer att prata mer idag då. Lite förhållningsregler för dagens workshop. Tänk på att ha micken avstängd så vi inte stör ut varandra. Vi kommer använda Mentimeter lite senare. Och vi kommer även använda chatten. Hela syftet är ju här att det ska bli en dialog som vi pratar lite om innan här. Och inte en monologpresentation. Så, varför vi vill då skapa ett nätverk? I grunden skulle jag vilja säga att det är en ganska enkel idé. Vi alla som är här, vi sitter i samma båt. Vi har samma utmaningar. Så låt oss jobba tillsammans. En enkel idé. I våras har Arbetsförmedlingen genomfört en strukturerad rundringning till många av er som är med på mötet, det vill säga speciellt andra myndigheter. Har just kommit fram till att vi har samma utmaningar. Och det kan variera allt ifrån vilka typer av licenser ska jag ha på min data, hur hittar man användare till sina API:er så att inte datan bara ligger och skvalpar. Det är viktigt att den kommer i användning. Många har behov av att kunna korsa data från flera myndigheter. Hur fungerar det med olika licenser med mera? Och många funderingar på som, hur jobbar man med styrning runt öppna datasatsningar? Hur sätter man KPI:er och så vidare. Så det är lite grunden. Så kortfattat skulle man kunna säga att mötet handlar just om hur myndigheter mera öppet kan samverka, samskapa och kunskapsdela kring sin öppna data. Och det är både då tillsammans med offentliga och privata aktörer. Vi vill även ta upp hur utveckling av relaterad öppen programvara och standard kan skapa synergieffekter och driva på innovation baserat på den öppna datan som myndigheter tillhandahåller. Så, lite då kort om vad kan man förvänta sig av det här nätverket?
Ja, men ytterst så tror jag liksom att det blir först en nätverk om vi alla som är här är med och aktivt bidrar här under hösten. Så det man chippar in, det kommer man också få ut av nätverket. Men vi som har jobbat med planeringen inför det här har ju pratat extra mycket om det här. Att kan vi hitta mer praktiska sätt hur man går från vad till hur man jobbar med öppna data. Så det finns en förväntan från alla de här workshopparna nu att det kommer ut något konkret. Idag tycker jag det är superkonkret. PRV som jobbar med sin policy, det är någonting som när den är klar som ni kommer vara med och jobba med, som alla kan ta del av. Den 15 så kommer vi gå vidare och presentera olika öppna datasatsningar. Det är också tanken att det kommer ut något konkret från de workshopparna som andra kan ta del av. Och det här konkreta som jag pratar om, men det är ju just att vi får till en praktisk delning mellan organisationsgränser, alltifrån checklister, dokumentation, hur bör man tänka och så vidare. Men framförallt det är vi tillsammans som utgör nätverket. Så. Tanken är då att vi träffas på samma sätt som vi gör nu, en gång i månaden, mellan 10 och 12. Och tanken är liksom att det vi tar upp under de här workshopparna ska vi också kunna adressera en annan workshop under hösten, så att vi tillsammans med och formar innehållet. Så det tror jag är en viktig del. Och också just att vi har tänkt att ja, men det gäller att börja enkelt. Så vi har en dokumentation över den här möteserien som ni hittar då på nedanstående länk. Och allting finns då i slutändan på GitLab. Och tanken där är att utnyttja en samverkansplattform som är ganska vanlig just i öppen källkod och öppna datakretsar. Men tanken är just att börja enkelt och få igång en delning då, så att säga. Kopplat till vår verksamhet på Arbetsförmedlingen så har vi en följeforskare som jobbar heltid just med forskare inom öppen källkod primärt och öppen data. Johan Linåker heter han. Han kommer att vara med under den här mötesserien. Han är med idag. Han kommer att ta anteckningar på alla de här träffarna. Så att jag tror att det är en bra person att hålla koll på vad han håller på med. Allting som han gör, alla rapporter delas på den här GitLab-sidan såklart. Det här är det grovt schema under hösten. Idag då, öppna licenser i materialrätt. Väldigt spännande om jag får säga det själv. Nästa gång är 15, så tanken att djupdyka lite mer i några öppna datasatsningar som kommer att berätta lite mer om var de står och lite vad utmaningarna är och hur man kan samverka. Sen går vi vidare lite mer om öppen programvara eller så kallad öppen källkod den 6 oktober. Det vi kommer att djupdyka där. Det är inte agendan helt satt ännu, så det finns såklart chans att vara med och påverka. I planeringsgruppen så har vi resonerat mycket om det. Vi tror att öppen källkod kan vara bra komplement till öppna data, så man verkligen underlättar att datan kommer i användning och insyn i vad myndigheter håller på med såklart. 3 november, förvaltning och ansvar kring öppna data. Mycket frågor, funderingar vet vi om att runt styrningar och satsningar, långsiktig förvaltning av det, så att det inte är att vi inte bara bränner av tomteblås, utan att det vi gör får bestående värde. Då är ju förvaltning kanske en väldigt viktig fråga, så att säga. Det är lätt att fastna bara på innovation, men förvaltning vill jag slå ett slag för. 1 december, ännu mer olika former av samverkansinitiativ och sen mer om öppen programvara, och i januari är det ju såklart inte agendan satt ännu. Mer information finns på GitLab, länken där nere. Det kommer också vara kopplat tydligt på GoToTeams anmälningssida vilken typ av att ni hittar tillbaka till den här länken så att ni inte missar någonting. Är det tanken, om det finns någon vi märker under dagen, under kommande dagar, att det finns bra saker att känna till inom öppna data och öppen källkod, så tänker vi att det bara hör av sig till mig egentligen. Så sätter vi upp det, om ni känner till någon bra seminarie, kurs, hackathon eller någonting som är
bra att delta på, så tar vi upp det på den anslagstavlan och annonserar det då i början av varje av de här träffarna. Så att ni får ett enkelt sätt att sprida ut budskapet om bra saker som händer i nätverket. Så. Det var en kort introduktion av själva nätverket för mig. Och vi hoppas såklart att ni alla vill vara, att ser samma utmaningar, potential som vi gör, att kunna samverka mer över organisationsgränser. Så att med det så lämnar jag över till Björn, så startar vi dagens workshop. Så, nu har jag fått på mikrofonen också. Tackar för det. Jag ska kort bara presentera. Nu ska vi se. Ser ni min tankar och kommentar om dokumentet nu? Ja, den syns. Ja, vad bra. Så jag inte delat fel skärm. Det var att saker fladdrar runt lite här nu när han slutade dela sin skärm, så knapparna försvann från fel ställe. Först bara ett tips. I Zoom här så kan man klicka på sin bild och klicka på de tre punkterna och välja rename. Då kan man skriva sitt förnamn, efternamn och organisation. Det kan vara bra för de som deltar att veta lite vem man är och vilken organisation man kommer ifrån. Det blir lite tydligare då. Så gör gärna det om ni vill. Och vill ni vara anonyma då, så kan ni ändra namnet till någonting neutralt eftersom det spelas in. Jag tänkte bara kort presentera den här Mentimetern. Gå in på menti.com och använd den här koden som står här uppe. Jag kommer posta den i chatten alldeles strax också, så den kommer finnas där. Och här kan ni löpande under den här träffen skriva in tankar och kommentarer om dokumentet och om arbetet i stort också. Skriv in allting ni tycker och tänker helt enkelt, så tar vi med oss det i vidare arbete sen. Och det var egentligen bara det jag skulle presentera. Så jag lämnar över till var det Charlotte nu, va? Eller Adam? Adam var det nog. Det var Adam, fast här. Ja, tack. Adam Pans heter jag och jag är jurist på DIGG, Myndigheten för digital förvaltning. Jag tänkte berätta lite kortfattat om myndigheten DIGG och vad vi gör och även då vårt regeringsuppdrag då om öppna data och lite grann hur det då anknyter då till det som vi ska diskutera idag. Jag jobbade då ursprungligen då mest med då digitala tjänster och främst då e-legitimationer då, men nu har under våren har jag breddat mig lite grann, så nu jobbar jag även då med öppna data och de här frågorna. DIGG då är en statlig myndighet som grundades 2018 för att samordna digitaliseringen inom den offentliga förvaltningen. Vi tog över då ansvarsområden från olika myndigheter då, bland annat då Skatteverket, ESV och även då lilla elinformationsnämnden då, som numera är nedlagd. Och våra då arbetsområden då, det är bland annat då att vi tillhandahåller då infrastruktur för elektrifiering för den offentliga sektorn. Och vi driftar även då den här så kallade EIDAS-noden då, som gör att man kan använda svenska e-legitimationer utomlands då. Och vi tillhandahåller även sådana här valfrihetssystem då, det vill säga då att kunder då kan själva välja då vilken av de här olika privata e-legitimationerna som man då kan använda då, olika myndigheters e-tjänster då. Sen så jobbar vi även då med myndighetsgemensamma tillgången till digital post, e-faktura i den offentliga sektor. Vi är tillsynsmyndighet för webbtillgänglighetsdirektivet och vi deltar då även då i standardiseringsarbete då, både nationellt och internationellt då, i frågor som berör myndighetens ansvarsområde. Just nu så håller vi på, vi har nyanställt ganska mycket, jag tror att vi är drygt 50 medarbetare just nu då, och sen dessutom ett antal konsulter, och tanken då är att vi ska bli ännu större. Huvudkontoret ligger i Sundsvall, men vi har även då ett litet kontor då i Stockholm då, där bland annat jag brukar sitta då, inte nu då, nu har det varit med corona då, men innan. Då har vi då fått ett regeringsuppdrag som jag tänkte berätta lite om också. Och öppna data då, det grundar ju sig då på det här kallade PSI-direktivet då, som även
inarbetat som lag i Sverige. Och syftet med det här då, det är att skapa mervärde och även då effektivisering då genom att tillgängliggöra då öppen data. Och det finns väldigt mycket högkvalitativ data i Sverige på svenska myndigheter. Men trots det så är vi inte speciellt bra på att tillgängliggöra den för de som är intresserade. Och tittar man då på OECD-länderna så ligger Sverige tyvärr faktiskt ganska långt ner i att tillgängliggöra öppen data. Och det har man då bestämt från regeringshåll att det ska bli ändring på. Och därför då tillsatte man ett regeringsuppdrag 2019 då, som syftade till att göra det enklare helt enkelt att tillhandahålla data. Och även då den andra halvan av det här regeringsuppdraget som har delredovisats då, det var då datadriven innovation och AI då, det redovisades i våras. Men då kvar då i det här regeringsuppdraget som pågår till årsskiftet så är helt enkelt den här delen med öppna data. Och det som har gjorts bland annat, det är ju det att vi jobbar då på principer för att tillgängliggöra öppna data som har varit ute på remiss. Vi har presenterat en ny samlingsplats, Sveriges dataportal som är uppe i sin betaversion, som har då förbättrad användarvänlighet och även då mycket, mycket trevligare gränssnitt då än den gamla då för att då ta del av öppna data och även då tillgängliggöra. Och när man pratar om öppna data i sin renaste form, då är det ju data som är helt fri för var och en då att använda på det sättet som man själv vill. Det vill säga helt utan inskränkningar. Och om man då tittar då i andra änden då, så har man ju då upphovsrättsskyddad data då, som är då till exempel det vanliga då, att man då betalar någon för att då få utnyttja ett verk eller någonting. Men det finns ju då även då andra, vad ska jag säga, där upphovsmannen har förbehållit sig andra rättigheter då som inte handlar om att man ska få pengar då. Och det är väl lite grann det som det här handlar om. Och vi har ju då ett samarbete nu med PRV då, som är ju då experter på immaterialrätt. Och vi tittar även då på möjligheten nu då att utöka det här samarbetet till andra myndigheter som har expertkunskaper då, till exempel inom upphandling och persondataskydd även. Men som sagt, det ligger lite på framtiden. Det var lite det som jag tänkte säga. Och så lämnar jag över till Charlotte. Tack så mycket, Adam. Och så ska jag lyckas dela min skärm här, ska vi se. Tror att det funkar nu. Ja, och oj, nu gick det lite fort. Jag känner mig lite grann som förbandet som ingen har betalt för men som man får se ändå innan huvudnumret Katarina kommer. Men jag hoppas att ni ska finna lite intressant, lära er kanske något nytt också när jag pratar. Jag är i botten patentingenjör, har jobbat på PRV sedan 2006. Men jag har arbetat med flera olika saker, allt från systemförvaltning, verksamhetsutveckling, utbildningsfrågor. Och nu jobbar jag väldigt mycket med samverkan då med andra myndigheter. Jätteroligt arbete. Och jag tänkte nu prata om PRVs myndighetssamverkan om öppen tillgänglighet. Och med öppen tillgänglighet här så menar jag inte open access eller någon annan specifik definition, utan mera generellt och mera utifrån vad har vi för erfarenheter och tankar om öppenhet och tillgänglighet utifrån perspektivet i materialrätt och samverkan med andra myndigheter. Så ett brett perspektiv kommer nu. Och först den obligatoriska sliden om PRV för er som inte vet. Patent- och registreringsverket. Vi är experter inom immaterialrätt, alltså varumärke, patent, design och upphovsrätt. Och vårt uppdrag är att vi långsiktigt ska främja tillväxten, stärka innovationsförmågan och konkurrenskraften i hela landet. Vi lyder under Näringsdepartementet.
Vi har kontor i Stockholm och i Söderhamn som man ser på bilderna här. Vi har ungefär 350 anställda och vår generaldirektör heter Peter Strömbäck och han har nog varit i 2-3 år nu ungefär, om jag minns rätt. Och om man ska säga lite så, vi gör ju massor med saker naturligtvis, men om vi ska hårdra det lite grann kan man säga att vi har två stora uppdrag. Det ena är ju att bevilja ensamrätter när det gäller just varumärke, patent och design. Och den andra delen är att kunskapshöja om hela immaterialrätten, alltså inklusive upphovsrätt. Och då kan det vara kunskapshöjning av allmänheten. Vad händer när man gör streamar, illegal streaming till exempel, leda in allmänheten på rätt spår, piratkopiering, vad får man göra i sociala medier, till att vi håller kunskapshöjning för universitet och högskolor, studenter, forskare, olika aktörer inom innovationsstödsystemet, andra myndigheter, små och medelstora företag såklart. Så hela samhället nästan känns det som, ska vi kunskapshöja. Och vi tillhandahåller ju idag inte några öppna data så som definitionen är, som Adam precis har pratat om. Vi offentliggör ju massor med information i våra databaser, men de är mera, man ska titta på en ansökan i taget och ganska svårt att söka och sådär. Så varför vill jag prata om öppenhet och tillgänglighet? Vad har vi att säga här egentligen? Ja, vi tycker då faktiskt att det finns flera olika intressanta aspekter med det här. Dels att immaterialrätten faktiskt är ett verktyg för att kunna göra det här. Att tillhandahålla, att öppna upp, att ge till andra, att dela med sig. Och sen faktiskt också lite smalare specifikt så är patentinformation ett väldigt viktigt verktyg. Eller ett väldigt viktigt utgångspunkt ska jag säga för innovation. Innovation som vi alla är beroende och vill stimulera på olika sätt. Och faktiskt i vissa sammanhang helt bortglömd viktig bit är faktiskt patentinformation. Och jag ska försöka förklara vad jag menar med det här. Och då tänkte jag faktiskt ta det lite grann från grunden, men jag ska ta det jättesnabbt, ingen djupdykning, utan lite tålamod så har vi snabbt kommit igenom det här. När vi pratar om våra frågor så börjar vi inte med immaterialrätten, utan vi börjar med att prata om immateriella tillgångar. Alltså tillgångar som man inte kan ta på. Ibland kallas de också kunskapstillgångar. Och det är tillgångar som alla företag har, som vi som myndigheter genererar mängder av, som forskning och utveckling också genererar mängder utav. Och i dagens digitaliserade värld så är det här också det största värdet i de flesta företag. Många företag består faktiskt nästan till 100% av immateriella tillgångar. Och de här, de skapar värde och är en viktig utgångspunkt för innovation. Men man måste identifiera dem och hantera dem för att de ska skapa värde. Och på bilden här ser ni alltså exempel på immateriella tillgångar. Allt från teknik till bilder, text, dokumentation, arbetsmetoder, forskningsresultat. Ja, listan kan göras jättelång. Men här kommer immaterialrätten in i bilden. De är verktyg för att hantera de här tillgångarna. En av flera verktyg. I den här verktygslådan finns också marknadsföringsrätt, lagen om företagshemligheter, standardisering, akkreditering. Det finns en mängd verktyg i den här verktygslådan. Men immaterialrätten är fyra verktyg som finns där. Och vad menar jag då med att de är verktyg? Ofta så tänker man på det här första som står här, det är skydd. Och det är det ju också. Det är ju en möjlighet att hindra andra från att använda det man själv har skapat. Men det är också en möjlighet
att hämta hem kostnader som man har för utveckling. Det är också ett affärsverktyg. Om vi bara tar ett exempel, om vi tittar på telekombranschen, så använder man ju korslicensiering för att byta teknik med varandra. Och det är också en morot för att stimulera skapande forskning och finansiering. Så immaterialrätten går att använda till att bygga värden eller till att skydda. Och om vi lyfter blicken lite grann och så tittar vi ur ett samhälleligt perspektiv. Att vi har forskning och utveckling här på vänster sida. Och det kan vara forskning och utveckling på ett universitet, en högskola eller i det lilla företaget, eller stora företaget. Där man lägger ner pengar, tid och engagemang på att utveckla eller forska. Den här utvecklingen och forskningen genererar en mängd resultat. De resultaten är potentiella immateriella tillgångar i form av data. Det kan vara bilder, det kan vara teknologi, det kan vara alla de här sakerna som vi nyss såg en bild på. Och dit vi vill nå, det är ju fram till innovation i form av samhällsnytta, tillväxt, ökad konkurrenskraft och en mängd sådana saker. Och här menar vi att kunskap om immaterialrätt är en förutsättning för att nå fram till innovation. Och då menar vi inte att man alltid ska patentsöka eller någonting sånt, utan kunskapen om immaterialrätt är en viktig byggsten för att ta rätt beslut och tillvarata de immateriella tillgångarna. Och i den här delen så finns ju också det här med öppen data. Andra begrepp också som öppen innovation och allt det här. Det är också verktyg och metoder som man kan använda för att stimulera innovation. Det finns en annan också poäng. Om vi tittar då i andra änden, det här med forskning och utveckling som jag nämnde från början. Att det är viktigt att vi startar på rätt plats. Vi vill ha en sån snabb innovationstakt som möjligt. Vi vill inte gå runt i ett hjul, utan vi vill ju kliva hela tiden uppåt. Och här är det faktiskt så att man har lite för dålig koll på patentinformation just. Man börjar inte på rätt plattform. Vi har faktiskt varit med om när vi har varit ute och pratat för forskare tillsammans med innovationskontor till exempel. Att de har lyssnat på en föreläsning från oss, lärt sig hur man söker i de här databaserna med patentinformation till exempel då. Sen har man gått hem, gjort en enkel sökning och hittat sin egen forskning redan publicerad i patentinformationen. Så har man fått gå tillbaks, göra om sin forskning, byta inriktning. Det kostar tid och pengar och vi förlorar innovationskraft helt enkelt. För väldigt mycket forskning och utveckling publiceras bara i patentinformationen, men man utgår inte därifrån. Så här finns det liksom en förbättringspotential. Om vi också tittar på liksom det här med innovation, så är det ju så att vi har ju stora samhällsutmaningar med hållbarhet och jorden går under, höll jag på att säga. Vi ska inte bli dystopiska här, men vi måste samverka. Det är nästan alla överens om. Och det är ju en del av det här som vi pratar om här med öppna licenser, öppna data, allt det här att vi ska samverka på olika sätt. Och vi behöver jobba tillsammans på den här bilden, akademi, näringsliv, samhälle, offentlig sektor. Och här behöver man skapa tillit och förutsättningar för tillit. Och här är också faktiskt immaterialrätten ett verktyg för att skapa tillit för att kunna ha förutsättningar att, som jag sa om tidigare, att tillvarata det som skapas i det här. Vem ska tillvarata det som skapas? Hur ser vi till att allt som skapas tillvaratas på rätt sätt? Viktiga frågor. Och där är då immaterialrätten ett verktyg. Och vi får ju oftast höra det här att öppenhet och immaterialrätt, är inte det en konflikt?
Och det här försöker vi prata med hela tiden, att nej, det är inte en konflikt, tycker vi. Om vi tittar på det här i liksom en gradvis skala. Vi tittar längst ner, om man liksom inte vill dela med sig av någonting. Då håller man det hemligt. Då kan man använda lagen om företagshemlighet om man är ett företag. Men annars bara hålla någonting hemligt. Då kan man inte dela med sig. Ingen annan kan utveckla det vidare. Möjligtvis jag själv. Ja, då får man låsa in det i en box helt enkelt och inte berätta för någon. Här har ju immaterialrätten ingen som helst funktion. Nästa nivå, om vi kallar det inlåsning eller skydd. Här kan man ju säga att då till exempel patentskyddet finns. Att man har en möjlighet att hindra andra. Men det publiceras. Det är ju hela tanken med patentsystemet. Det publiceras så någon annan kan ta vid och utveckla vidare. Det är ju för att driva liksom. Den som har gjort någonting får en ensamrätt. Och det gäller ju upphovsrätten och de andra immaterialrätterna också. Man får en ensamrätt mot att man publicerar och visar. Och någon annan kan ta vid. Så har vi nästa nivå som jag kallar här kontrollerad öppenhet. Att man vill dela med sig. Man säger jag har gjort det här men jag vill att någon annan ska ta del av det. Här är ju immaterialrätten ett superbra verktyg där du kan visa att jag äger, det är jag som kan bestämma. Jag får göra vad jag vill med det här. Jag vill lämna det öppet. Eller jag vill lämna det öppet till just er. Eller just de här personerna. Eller till alla. Och sen sista nivån här som kallar okontrollerad öppenhet. Och här kanske många pratar om och här är det stor kreativitet och här ska vi bara dela med oss och skapa och så. Och det är ju bra, men det kan ju också skapa en problematik med att till exempel om man vill ta in källkod. Jag är ett företag eller jag håller på att utveckla någonting och här finns en källkod som jag vill ta in. Hur är jag säker på att den källkod som någon har lämnat öppen, att den personen som har gjort det eller det företaget har rätten att göra det? Så att inte jag svärtar ner det som jag har med någonting som inte är tillåtet eller som någon har förskansat sig på ett icke-korrekt sätt. Så det finns ju en problematik med att röra sig i det där okontrollerad öppenhet. Men sen tycker jag nästan också att immaterialrätten kan vara ett verktyg där. Att man kan patentsöka så att ingen annan kan få en ensam rätt. Och sen så lämnar man det fritt. Man behåller inte sitt skydd utan man lämnar det fritt för allmänheten att göra alla för användare. Så nej, inte en konflikt tycker vi mellan öppenhet och immaterialrätt. Utan de hör ihop. Och det här, kollar jag tiden här, det är någonting som vi försöker samverka med andra myndigheter om. Dels just den här delen att kunskapshöja, att hur man kan använda materialet som ett verktyg för öppenhet eller skydd. Här samverkar vi väldigt mycket med till exempel med Vinnova, med Energimyndigheten, med Tillväxtverket, där vi försöker komma in i sammanhang där vi kan prata om de här sakerna så att det blir relevant för forskningsgrupper, för företag eller vad det nu kan vara. Så att man använder det här på rätt sätt, så att vi har tagit tillvara på det som genereras och skapar värden utav det. Det är det vi vill åstadkomma. Sen så var jag också inne på det här med att hjulet uppfinns igen och igen. Att vi ser att patentinformationen har en möjlighet att ge rätt plattform att starta på så vi kan driva innovation snabbare. Och här kan vi se att det finns en problematik med att vi inte har så mycket öppna data när det gäller den här typen av innovationsinformation. Att det är för krångligt. Att leta att våra databaser till exempel som PRV tillhandahåller är för krångliga. Man måste vara en expert, man måste kunna massa koder, man måste kunna massa för att kunna söka och tillgodogöra sig informationen. Eller köpa tjänster av PRV eller andra aktörer också naturligtvis om man vill tolka och sådär. Men här skulle ju liksom öppen data kunna vara till stor nytta för att faktiskt driva innovation snabbare.
Och det är någonting som vi också tittar på, startat ett projekt, men vi är inte där ännu. Men vi ser, och vi diskuterar gärna det här med andra myndigheter för att hitta den här nyttan och hur man kan använda det här och hur vi ska få andra att använda vår data och efterfråga den. Och det sista som jag bara vill ta upp här är att vi också tittar på hur kan vår data bidra till en innovativ statsförvaltning. Att vi ser att det finns en stor potential, men andra är inte så kunniga och efterfrågar inte så mycket vår information, för man vet inte vad man kan få ut av den. Och här har vi tankar, och vi för också diskussion med ett antal myndigheter. Bland annat har vi precis börjat prata med Kemikalieinspektionen, där det finns en idé om att man skulle kunna använda patentinformation för att proaktivt hitta ny användning av miljöfarliga kemikalier och kunna flagga upp för det, vara beredd, kanske behövs ny återvinning, ny hantering eller vad det nu kan vara för någonting. Och att man då, en annan myndighet, kan ha nytta av att spana in i vår data. Sen hur man ska göra det, genom öppna data, genom att vi tillhandahåller en tjänst, genom vad det nu kan vara, ett AI, vad det nu är för någonting. Och samma sak med finansiärer som ger pengar till forskning. Hur kan vi utnyttja patentinformation så att forskare, företag som driver innovation börjar på rätt plattform? Hur ska vi tillhandahålla data? Hur borde vi göra? Hur kan vi samverka kring det här för att göra en bra plattform? Och det var jätteroligt, för det började för ett antal år sedan när vi började tänka på de här frågorna, och det var faktiskt för att vi fick besök av bland annat en annan myndighet som efterfrågade just den här, har ni tittat på de här sakerna? Om vi som offentlig sektor är med och innoverar och tar fram en innovation, hur kan vi styra att den kommer till gagn i samhället? Hur gör vi med öppna licenser? Det är också en sån fråga. Och det var då som vi började titta på det här och gräva i de här frågorna, och kom i kontakt med DIGG samtidigt, och så startade det projektet om öppna licenser, det som Katarina nu ska få ta över och prata om. Så nu tänkte förbandet här tacka för mig och ge ordet till Katarina. Ja, men tack så mycket Lotta. Sådana förband vet det tusen om det är frågan om. En väldigt bra introduktion skulle jag säga, som leder fram till det som det här seminariet är tänkt att handla om, kanske framför allt. Jag ska dela en presentation med er så att ni ser. Jag hoppas att ni ser den nu. Toppen. Då är det här en meetup, ett seminarium som ska fokusera på frågan om öppna licenser och immaterialrätt. Och det är ett policydokument som ju vi har tagit fram här nu under ett par månaders tid. Jag heter Katarina Ekdahl. Jag är seniorjurist på PRV och har jobbat med upphovsrätt hela mitt liv, höll jag på att säga, men större delen av det i alla fall. Och det här med öppna licenser är också någonting jag har jobbat med. Jag var en av dem som var med och översatte 4.0 Creative Commons-licenserna här för ett par år sedan. Så att det kan jag lite grann om också. Det här projektet kan vara ett av de läskigaste jag har jobbat med. Och det beror inte på innehållet, utan det beror faktiskt på att jag själv valde att det skulle ske i någon form av agil form. Och den här agila formen skulle då bestå i att vi öppnade ett Google Drive-dokument där själva policyn skapades direkt. Och jag trodde, det var ju mitt eget förslag, och jag trodde att det här skulle vara ett optimalt sätt att jobba på. Det har det säkert varit också. Det är bara att det har varit extremt hämmande att se alla de här som har varit inloggade samtidigt som jag skriver de här meningarna och bokstäverna och veta att det är människor som sitter och granskar detta. Sen har det säkert inte varit så att man har suttit och hårdgranskat det, men det har varit bortsett ifrån att det har varit läskigt, så har det varit ett väldigt bra sätt att få kommentarer
ifrån de som har följt skapandet av det här dokumentet. Jag vet inte hur många av er som har varit inne på dokumentet och tittat. Jag tänker att jag ska dra en liten presentation om skapandet av det här policydokumentet. Och sen att vi går in och tittar på själva dokumentet faktiskt och går igenom det innan vi sen går över till alla era kommentarer och synpunkter som ni kan tänkas ha på det här dokumentet. Vad ska vi se här? Utgångspunkterna för det här policydokumentet, ja, men det är ju som Adam berättade förut. Det är DIGGs regeringsuppdrag från maj förra året. Startskottet, för vi hann ju då prata ihop oss en del med DIGG och bestämde oss för att vi skulle göra det här tillsammans. Och startskottet för själva dokumentet, det var ju workshopen som vi hade den 5 maj i år. Och där inte mindre än 17 myndigheter, 7 lärosäten och flera användargrupperingar deltog. Det var även andra deltagare. Flera av dem är säkert med här idag också, hoppas i alla fall. För det här är ju en avstämning av policydokumentet så långt det har kommit och skapats. Jag kan också nämna att vi har under det här arbetets gång konstaterat att EU-kommissionen har ett väldigt stort intresse för öppna licenser och öppna data, inte minst. Men med just Creative Commons-licenser också. Och det här finns en liten passus om detta i dokumentet. Strax innan sommaren så kom EU-kommissionen ut med sin IP-plan, roadmap för sin IP-plan, alltså intellectual property plan. Och i den så bidrog PRV med ett svar att vi, förutom då innovationsfrågor, så ville vi också presentera det här policydokumentet, det arbete som nu pågår i Sverige. Det har uppmärksammats av Svenskt Näringsliv i nyhetsbrev från Svenskt Näringsliv som har välkomnat det här dokumentet och det här initiativet. Så att det följs från lite olika håll faktiskt, vilket är väldigt roligt. När det gäller det här skapandet av rekommendationen då, eller policydokumentet om öppna licenser i materialet, så handlar det om olika typer av material, eller det som jag kallar det för i dokumentet, myndighetsinformation. Och det är också myndighetsinformation som skapas hos myndigheten det här dokumentet handlar om. De öppna licenserna som dokumentet innehåller är i första hand Creative Commons-licenser. Det är ju ett väldigt bra verktyg, inte minst för att det är maskinläsbart. Det är pedagogiskt upplagt, det är fullt begripligt. Ganska fritt ifrån juridiska omständigheter kan man väl säga. Och därför fullt begripligt som sagt. Det handlar ju främst om upphovsrätt, alltså det som kan vara föremål för upphovsrättsligt skydd av det som skapas hos myndigheter. Men det finns också en passus om patent och eventuella uppfinningar som skapas hos myndigheter. Och sen är det då frågan, vad har det här för förhållande till öppna data? Ja, men det går ju hand i hand med arbetet om öppna data, med öppna data och inte minst de principer som DIGG har tagit fram om hur man tillgängliggör sina data på det öppna sätt som kan komma samhället till gagn. Grunden för dokumentet, det är ensamrätten, och det är också det som Charlotte pratade om. Det vill säga att det är en ensamrätt i botten. Både när vi pratar om immaterialrättigheter och val av Creative Commons-licenser, alltså öppna licenser. Det är där det startar allting, i ensamrätten. Det är därför de hänger ihop och kompletterar varandra väldigt bra, immaterialrättigheterna och Creative Commons-licenserna.
En annan grund som vi också vilar på i det här dokumentet är PSI-direktivet. Vad det tar vägen, det får vi reda på när öppna datautredningen har sagt sitt och kommit med sitt förslag. Men PSI-direktivet är en ganska bred grund i det här dokumentet. Och sen har vi naturligtvis tittat på tidigare framtagna vägledningar och rekommendationer. Inte minst en vägledning om vidareutnyttjande av offentlig information som kom ifrån e-delegationen för ett antal år sedan har varit en bra utgångspunkt i det här. Workshopen då, hur bidrog den till det här arbetet? Ja, men där fick vi faktiskt bekräftat att det finns ett behov av en sån här policy eller vägledning om öppna licenser och immaterialet. Vi fick också väldigt bra input när det gäller policy, vad den ska innehålla för någonting, olika ämnesområden, hur det ska läggas upp. Vi fick bra vägledning och guidning till kopplingen till befintliga policydokument, vägledning och rekommendationer. Och det finns ju alldeles särskilt avsnitt i policydokumentet där vi också vill lägga in länkar till de befintliga vägledningar och policydokument och rekommendationer som har legat till grund för det här dokumentet och som redan existerar på andra myndigheter. Och sen sist men inte minst på workshopen så fick vi ju också användarperspektivet. Vi hade bjudit in ett par stycken företag som berättade om vad de har för aktiv och väldigt stor betydande nytta av öppna data och av det material som skulle vara föremål då för öppna licenser, alltså myndighetsinformation med öppna licenser. Så det gav oss väldigt god inblick i att det finns ett stort behov av den här informationen om vi bara öppnar upp den. Skapandet av rekommendationen. Ja, som sagt, det läskiga var då det här så kallade agila skapandet. Det innebar ju då att det har, och ligger ju förstås fortfarande på Google Drive, för det är ju inte riktigt färdigt dokumentet än. Tanken var att det skulle vara redigerbart för DIGG och oss på PRV och möjligt att kommentera för övriga. Men vi har väl noterat att det går att redigera även av andra. Vi har väl bett att just redigering i själva dokumentet inte sker av andra, utan att det är vi som står för redigeringen på DIGG och PRV. Men tar ju tacksamt emot alla kommentarer som har kommit och försökt att besvara dem i möjligaste mån. Tidsaspekten då. Ja, själva dokumentet påbörjades den 10 juni. Det här är en avstämning som vi har idag med andra myndigheter och andra som följer det här arbetet. Och sen är tanken att det ska vara klart det här dokumentet under september och därefter lanseras tillsammans mellan DIGG och PRV i lämpligt format. Det lär väl bli i någon form av webbseminarieform ska vi tänka oss. Målgruppen för det här dokumentet. Ja, när vi på PRV gick in i det här samarbetet, då var vår utgångspunkt att det är för allmänna statliga förvaltningsmyndigheter med och utan kunskaper om öppna licenser i materialet. Det är också därför dokumentet är utformat som det är, det vill säga en ganska beskrivande text om i materialet och öppna licenser innan man kommer till själva huvudpunkten. Det vill säga vilka rekommendationer om öppna licenser som myndigheter då föreslås använda. Det är ett ganska omfattande dokument. Det är 23 sidor idag tror jag. Det kommer väl bli ytterligare kanske någon sida innan det är färdigt. Men det här är som sagt målgruppen för dokumentet och allmänna statliga förvaltningsmyndigheter. Ifrån PRVs sida i vart fall, vi vet att DIGG vill att det här ska kunna användas av så många fler inom offentlig förvaltning. Så det kommer säkert att kunna göra det också. Det står i dokumentet att det kan användas just i tillämpliga delar och kanske bör användas i tillämpliga delar. Dagens avstämning då, och det är där Björn har skapat det här Mentimeter-dokumentet.
Ja, för det första så vill vi ju stämma av med er att policys status, det vill säga som rekommendation, är någonting som ni kan skriva under på och tycker är vettigt. Vi vill också få information om innehållet. Är det begripligt det som står i dokumentet? Är det pedagogiskt uppbyggt? Är det någonting ni saknar som inte finns med i dokumentet idag? I dokumentet har vi gjort lite avgränsningar. Vi ska återkomma till dem när vi går igenom dokumentet. Men vi vill ju också ha bidrag i form av länkar till befintliga policydokument om öppna licenser som finns på myndigheter. Vi vill ha bidrag till annat innehåll som sagt som kanske saknas och som ni inte har hittat än. Så det tar vi ju tacksamt emot. Hur kommer då det här dokumentet att förankras? Ja, genom att det är ett agilt skapande i Google Drive-dokument så får vi ju input egentligen hela tiden. Men vi vill också veta om ni tycker att det finns ett behov av remissförfarande. Alltså på samma sätt ungefär som DIGGs principer om tillgängliggörande och vidareanvändning som gick ut här nu i våras. Tycker ni att det finns ett behov av remissförfarande eller är det öppna skapandet i Google Drive-dokumentet någonting som är tillräckligt? Det vill vi veta. Sen, som Adam var inne på också, så finns det avgränsningar i det här dokumentet som innebär att det saknas en del innehåll som vi vet att man på workshopen gärna ville ha med i dokumentet. Upphandling är en sån del. GDPR och dataskyddsfrågor, integritetsskyddsfrågor är en annan del. Där är ju inte PRV expertmyndighet, vilket gör att vi har inte kunnat uppfylla den delen i dokumentet så långt vi har skrivit det. Frågan är därför om det här dokumentet ska vara en stafettpinne som passerar då andra myndigheter som fyller på de luckor som ni i workshopen och ni myndigheter skulle vilja se finns med i den här rekommendationen. Det kan vara intressant för oss att få veta också. Och sen så har vi ju lanseringen då. Där får ni gärna komma med synpunkter hur ni skulle vilja att det här lanseras. Är det ett webbseminarium som gäller? Kanske i form av en workshop med gruppdiskussioner kring dokumentet? Eller hur ska detta lanseras? Det har ju också koppling till frågan om förankring och remissförfarande förstås. Då tänker jag att vi ska gå in på det öppna dokumentet. Så jag stänger ner den här presentationen. Avslutar det. Och så ska vi dela på nytt. Vi har nu suttit här i 54 minuter. Frågan är om ni har behov av en liten bensträckare på 5 minuter innan vi går in på dokumentet. Kan jag få något livstecken ifrån någon? Om ni tycker det verkar vara en bra idé så skriv gärna i chatten. Det räcker att det är en som skriver så tar vi en 5 minuters bensträckare. Yes, där kom det. Många. Då tar vi en 5 minuters bensträckare ungefär. Och på återhörande klockan 11.00. Pip. Bra Katarina, jättefin dragning. Jag måste tyvärr avvika nu och sen lyssna på bandet, alltså resten av föredraget. Men jättebra nätverk också, kul att vara med. Härligt, tack Kajsa. Ja, vi hörs. Hej, yes. Hej. Du är kvar Katarina? Yes. Vi har fått några grejer i Mentimeter här. Ja. Dels så vill man att presentationen görs tillgänglig på GitLab och det är väl rimligt. Så kan vi ta med talarna sen. Yep. Målgrupper utvidgas hela offentliga sektorn. Rubriken data och dataset är tomt. Kan man redogöra kort för vad tanken är att det ska stå där? Så det är lite funderingar på den när du går igenom dokumentet.
Yep. Jag tror det vore bra med formell remiss, om inte annat för att få en större publik än någon som bidrar på Google Drive. Det är ju en marknadsföringsåtgärd att ha en remiss, ett remissförfarande också. Mm. Just GDPR-genomlysningen är avgörande för att myndigheter ska våga förlita sig på dokumentet, en kommentar. Mm. Kan redan nu tycka att den ska på remiss med hänvisning till vikten av att arbetet synliggörs och bevaras. Vänta, vad sa du sista där, Björn? Att det synliggörs och bevaras. Bevaras kommer det göra ändå. Ja. Mm. Det ska det diariföras. Men yes. Synliggöras är ju viktigare. Större remiss är att föredra. Fick vi in precis nu också. Mm. All right. Har du lite koll på vad som har kommit just nu i alla fall? Tack, snälla. Mm. Då hinner jag gå och hämta en kopp kaffe. Då är klockan 11 och jag föreslår att vi kör igång, att alla har fått kanske något kaffe och varit på toa och allt sånt där. Då ser ni själva policydokumentet nu, hoppas jag, på skärmen. Jag ser att det är ganska många som är inloggade också och tittar på det. Jag antar att det är flera av er som sitter med här. Katarina. Ja, absolut. Chatten här från Lars Lundqvist. Ja. Det vore intressant att få höra hur ni på PRV arbetar med företrädande för upphovsrättspersonerna i samband med reklamationsarbetet. Kan du ta frågan en gång till?
Yes. Det vore intressant att få höra hur ni på PRV arbetar med företrädarna för arbeta med företrädarna för upphovsrättspersonerna i samband med rekommendationsarbetet. Mm. Ja, men alltså, egentligen så är det har varit samma möjlighet för samtliga, vare sig man arbetar på myndighet eller på rättighetsorganisation, att följa det här arbetet. Sen har det av naturliga skäl varit mer fokuserat på myndigheter, kan vi säga, eftersom det är just information som skapas hos myndigheten som är föremål i dokumentet. Det är det handlar om, det vi skapar helt enkelt på myndigheter. Så att någon dialog med upphovsrättsorganisationer eller rättighetsorganisationer har vi inte fört i det här läget. Det kan finnas anledning att göra det förstås. Men som sagt, utgångspunkten är information som skapas hos myndigheten när det gäller materialet och innehållet. Tänk för att tipsa också om att länken till det här dokumentet finns i chatten nu för de som vill titta i dokumentet. Så vi går in och tittar själva direkt. Yes, inledningsvis i dokumentet som det ser ut nu så är det egentligen bara lite korta instruktioner om vad som gäller. Inte mer än det. Vilka vi är som ingår i arbetsgruppen bakom det här dokumentet. Och då är det ju jag och sen är det min chef som är chefsjurist på PRV, Magnus Ahlgren. Och så är det Adam som ni har hört prata och Björn som ni har hört prata också som finns med här. I inledningen så finns det en koppling till EU-direktivet om alltså PSI-direktivet. Det är en väldigt bra del i det PSI-direktivet tycker jag själv, som beskriver just varför det är så viktigt att myndighetsinformation kommer alla till del och även kan användas av alla. Sen är det några meningar om just Patent- och registreringsverkets utgångspunkt i det här policyskapande samverkan med DIGG. Och lite grann om föremålet för policydokumentet. Jag kommer inte att läsa igenom det här som ni märker, utan jag går bara igenom dokumentet och sen får ni läsa i lugn och ro, ni som inte har gjort det hittills. Det är också en förklaring att det här rekommendationen ska ju inte fungera som någon motsatsförhållande till redan befintliga vägledningar. Det finns väldigt bra vägledningar på området, även om de kanske har några år på nacken. Utan det här ska ses som ett komplement till PSI-direktivet och likaså till befintliga vägledningar. Och jag har ju lyft då e-delegationens vägledning och motsvarande material som har legat på den tidigare webbsidan öppnadata.se. Sen finns det någonting som är gulmarkerat och jag kan säga att allt som är gulmarkerat i dokumentet just nu är sånt som antingen jag inte har hunnit göra färdigt, skriva färdigt, eller fråga om det ska finnas med helt enkelt. Just den här delen om begreppet information som jag har valt och kallar det vi skapar på myndigheter, det är ett försök till definition, men jag är inte riktigt färdig med definitionen än. Så det är därför den är gulmarkerad. Och sen har vi en sammanfattning som också ska in här. Och det sker ju lämpligast när dokumentet är färdigt. Första delen, eller första kapitlet, handlar om en introduktion. Och då börjar vi med att presentera PRV lite kort, likaså DIGG. Sen har vi det här regeringsuppdraget som både Adam och jag har pratat om. Det vill säga det som DIGG fick i maj 2019 och som är utgångspunkten för själva samverkansarbetet. Sen har vi ett stycke som handlar om öppna licenser, delningslicenser och öppen märkning. Och det inleds med, och det var på förslag ifrån en kommentar som kom in, varför öppna licenser behövs.
en förklaring där vi har en förklaring från European Data Portal. Vi har också en förklaring som jag har skrivit ihop med som utgår ifrån myndigheter, oss myndigheter och varför Creative Commons skulle lämpa sig för öppen licensiering. Vi har, här har jag också lagt in det arbete som EU-kommissionen har lagt ner på just öppna licenser och då Creative Commons-licenser. Jag vet inte om ni är medvetna om det, men de utförde en utredning eller en studie där de tog ställning till olika typer av verktyg just för öppen licensiering av information som skapas hos EU-kommissionen. Den här rapporten kom 2019 och samtidigt som rapporten kom så antog EU-kommissionen Creative Commons licenstypen CC BY 4.0 International, men det är underförstått, som ny standardlicens faktiskt för tillgängliggörande av sin information. Så det är standardlicensen sen i mars 2019 från EU-kommissionens sida. Jag tyckte det var intressant att få med det här materialet och jag hoppas ni delar den uppfattningen. Tack David för korrekturläsning. Mer sånt. Sen kommer vi in på Creative Commons licenstyperna. Här har jag fått olika kommentarer där man tycker att ja, men behövs det verkligen? Som jag nämnde tidigare så är målgruppen för det här dokumentet både statliga förvaltningsmyndigheter som redan kan öppna licenser i materialet, men också de som inte vet vad det är. Så vi tycker att det är lämpligt att beskriva Creative Commons samtliga licenstyper och märkningar just av den anledningen. Om det här ska vara en rekommendation så bör underlaget för rekommendationen, vilken licenstyp man ska välja, att också finnas förklarad i vår uppfattning. Av den anledningen så kommer de här beskrivningarna av de olika licenstyperna, observera att det är version 4.0, att finnas med. Det är tanken i alla fall, om ni inte protesterar högljutt och då i majoritet. Ett kanske inte vedertaget begrepp i Sverige i vart fall, jag vet att det är det i Norge, är att kalla vissa av licenstyperna för delningslicens. Jag tyckte det var ett bra begrepp så jag tog det helt enkelt. Och som ni ser så är det flera av licenstyperna som jag just har kallat för delningslicens av den anledningen, som alltså inte är helt öppna licenser. Och så har vi märkningarna. Det är många som tycker och gärna vill kalla CC0 för en licens. Jag delar inte den uppfattningen. Det är en märkning. Det är ett statement av materialet. Även om det är ett material som fortfarande är föremål eller kan vara föremål för upphovsrättsligt skydd. CC0 eller CC0 är som sagt enligt min uppfattning en märkning om public domain. Och sen har ni då PDM-märket också. Det vill säga när skyddstiden har hunnit löpa ut. Jag har satt samman ett stycke om vad som är bra att känna till om CC-licenser och märkningarna. Just det här att det bygger på frivillighet, egen vilja och ömsesidig respekt. Att det inte innebär eller innehåller någon straffsanktionering. Det är alltså ett helt frivilligt dokument, så att säga, verktyg att använda. Och sen är jag också inne på det här med ensamrätten, att det är bara den som har skapat verket eller prestationen eller som har förvärvat tillräckliga rättigheter som kan bestämma vilken CC-licens som ska gälla. Att märka sitt verk enligt CC0 kan bara ske av skaparen själv. Av den enkla anledningen att CC0 då är tänkt att även efterge den ideella rätten, det vill säga rätten att bli namngiven.
Så det kan alltså bara egentligen skaparen själv märka sitt verk med. Jag är också inne på vilka av de här licenserna, eller vilken, det är egentligen bara en som kan innebära öppen tillgång och vara en öppen licens. När det gäller Creative Commons-licensen by SA, alltså share alike, så är ju det, det räknas ju som en öppen licenstyp. Men samtidigt, om man tittar i nästa led, så innebär det faktiskt en begränsning för användaren att använda annan licenstyp i bearbetningar av det här ursprungsverket eller originalverket. Så det innebär ju faktiskt en begränsning för användaren att använda CC BY SA. Även om det som sagt räknas till en öppen licens. Någonting som är, har varit föremål för kritik men som är intressant att veta, det är just att CC-licenser och märkningar är då av praktiska skäl inte möjliga att ändra över tid. Naturligtvis så kan ju visst material där upphovsrätten har hunnit löpa ut, där upphovspersonen då har varit död i mer än 70 år, övergå till en PDM-märkning. Men eftersom vi har med maskinläsbara licenstyper och märkningar att göra, så är det ju så att säga alltid någon version som kommer ligga ute under en viss licenstyp. Och det är ju den man utgår ifrån, helt enkelt. CC-licenserna är viktigt att veta om, liksom märkningarna tar ju inte hänsyn till integritetsskydd, till exempel GDPR. Jag tar ett exempel i den här uppräkningen. Ett fotografi med licenstypen CC BY som föreställer en identifierbar person som är i livet och som då kan innebära i praktiken en begränsning på grund av just integritetsskyddslagstiftning, alltså dataskyddslagen eller GDPR. Det är viktigt att känna till. CC-licenser och märkningar av information som innehas av myndighet ska inte stå i motsatsförhållande till offentlighetsprincipen beroende på vilket val av CC-licens eller märkning som man då gör. Och utifrån vad informationsinnehållet tillåter enligt gällande lagstiftning. Vi ser alltså inte något motsatsförhållande mellan CC-licenser och märkningar och offentlighetsprincipen i den delen. Jag vill också nämna, för det har diskuterats mycket, att CC BY NC, alltså non-commercial licensen, kan vara svårtolkad för myndigheter med affärsverksamhet. Det är faktiskt inte helt klarlagt om det går att använda för myndigheter med kommersiell affärsverksamhet. Men det gäller framförallt om myndigheten med affärsverksamhet själv vill använda den licenstypen när de använder andras material. Nu är ju inte CC BY NC föremål för rekommendationen och jag har därför inte gått djupare in på detta. Nästa del handlar om andra öppna licenser och här är tanken att det är öppen källkod då, alltså öppna licenser för datorprogram som ska in. Det här är inte ett expertområde för oss på PRV. Det är heller ingen kunskap som jag besitter. Så just den här delen kommer att bli begränsad. Tanken är att jag kommer att skriva om det upphovsrättsliga skyddet för datorprogram. Och sen så kommer det att ske hänvisningar och då i form av länkar till olika källor där det beskrivs de här öppna licenserna på ett väldigt bra sätt. Det dessutom finns ju också någonting som har kommit upp i Europa, någon sorts licensassistans när det gäller öppna licenser för programvara som jag kommer att lägga länk till också. I vad mån det ska till ytterligare information i det här så behövs det alltså särskild hjälp kan jag säga. Vi har som sagt inte den informationen på PRV eller kunskapen.
igår kväll när jag satt med det här dokumentet så kom jag fram till att kanske att man möjligen skulle nämna någonting om de så kallade rights statements. Ni som jobbar på kulturarvsmyndigheter känner mycket väl till de här rights statements. Det handlar om märkningar av olika kategorier av material som man har i sina samlingar. Det kan vara inom upphovsrätt, utom upphovsrätt, herrelösa verk och så vidare. Det är alltså märkningar som sker av olika materialkategorier som man har i sina samlingar. Kan det vara intressant att det finns ett stycke lite mer om dessa rights statements, så får ni gärna kommentera det i Mentimeter-dokumentet. Annars kommer jag att utesluta den delen. Sen kommer vi till materialrätten, där jag beskriver immaterialrätten först ganska kortfattat. Jag nämner att störst intresse för den här rekommendationen är upphovsrätten, men att det kan finnas även inslag av patenträtt när det gäller uppfinningar som skapas hos myndigheter eventuellt. Sen har ni en beskrivning av de fyra immaterialrättigheterna som är de mest kända. Det finns ju några till, bland annat halvledarprodukter och krets. Ja. Sådana som jag inte är så bra på, kan jag säga, med en gång. Men det här är väl de som är de mest intressanta i det här sammanhanget. Så patenträtten då, föremålet för och innebörden av patenträtt, förutsättningarna för skydd, och så är tanken att det ska läggas in även lite undantag. Och eventuellt ett stycke att tänka på för myndigheter. Jag är inte så säker på att det är relevant i det här dokumentet. Ni får gärna tycka till om detta. Samma sak gäller varumärkesrätten. En beskrivning av innebörden, föremålen och förutsättningarna för skyddet. Och så är tanken att det ska in lite undantag. Och även här är frågan om det kommer att vara intressant med någonting särskilt att tänka på för myndigheter i det här sammanhanget. Och så har vi mönsterrätt, designrätt. Kanske den som är minst intressant i den här rekommendationen, men den ska ändå nämnas, tycker jag då, för att man har så att säga hela paletten klar för sig. Här finns det väl kanske ännu mindre anledning att ha ett särskilt stycke som handlar om att tänka på för myndigheter, men undantagen kan vara befogade. Upphovsrätten har av förklarliga skäl blivit lite mer utförlig beskrivning av, men det är ungefär samma, eller det är samma rubriker på de olika delarna. Som ni vet så finns det ju både undantag från upphovsrätt och så finns det inskränkningar i ensamrätten i kapitel 2 i upphovsrättslagen. Och de här beskrivs då väldigt översiktligt och utifrån ett myndighetsperspektiv. Jag kan säga generellt att immaterialets delen är beskriven utifrån ett myndighetsperspektiv, så att ni vet om det. Det rymmer ju annars väldigt mycket annat också. Här kan det definitivt vara intressant att ta ett stycke som handlar om att tänka på för myndigheter. Men det får ni gärna tycka till om i Mentimeter-dokumentet. Ett viktigt avsnitt har jag faktiskt lagt alldeles under egen rubrik, och det är att avtala om immaterialrätt. Alltså hur det ser ut med ett avtal, vad som krävs för att förvärva rättigheter helt enkelt. Och då är det framförallt på upphovsrättsområdet. Jag pratar om anställningsförhållande eftersom det här är material eller information, ska jag säga, som har skapats hos myndighet, så har ju då den här tumregeln i anställningsförhållande sin plats i det här dokumentet, så man förstår vad det innebär. Att en arbetsgivare inte förvärvar eller tar över alla rättigheter ifrån den anställde, utan det krävs en överenskommelse. Och tumregeln innebär ju då att finns det inte en sån överenskommelse, så har ändå arbetsgivaren rätt att använda det som den anställde upphovspersonen har skapat. Men upphovsrätten ligger kvar hos upphovspersonen, alltså den anställde.
Jag nämner också att avtal om upphovsrätt inte kan innehålla övertagande av den ideella rätten. Den är tvingande lagstiftningen och ligger kvar hos upphovspersonen, alltså skaparen av informationen. Så det bör man känna till också. Sen har vi då det enda undantag ifrån den här huvudregeln i anställningsförhållanden. Och det gäller då skapare av datorprogram. Det är också den enda bestämmelsen i upphovsrättslagen som handlar om anställningsförhållande. Där det är omvänd presumption, som det heter. Det vill säga, när det gäller skapare av datorprogram i anställningsförhållande, så övergår upphovsrätten automatiskt till arbetsgivaren om man inte har avtalat om någonting annat. Så det är alltså precis motsatt förhållande till övriga verkskategorier och prestationer, kan vi väl säga. Jag nämner också lärarundantaget faktiskt, det vill säga det som sker på läro- eller utbildningsanstalterna, högskolor, universitet och andra, tycker jag har sin plats i det här dokumentet också, även om huvudfokus inte är utbildningsanstalter, målgrupp, utan det är förvaltande statliga myndigheter. Sen har jag skrivit då om myndigheters olika informationstyper. Jag tror att det är tillräckligt i den här texten, men ni får tycka till om detta. Jag kommer in förstås oundvikligen på allmänna handlingar och vad det innebär. Det här är någonting som ni kan och säkerligen mycket bättre än vad jag kan det. Men det finns ändå en beskrivning av allmänna handlingar i det här sammanhanget. Om sekretessbelagda uppgifter, om också immaterialrättsligt skyddad information, där jag försöker att beskriva, men vad är det för information vi skapar på myndigheter som kan ha upphovsrättsligt skydd. Så. Även lite grann om uppfinningar på myndigheter. Tänker kanske att vi ska ha in någonting om varumärken där, men det är inte säkert, det är därför det är gulmarkerat. Om ni inte tycker annat så kommer jag lägga in en liten passus där om varumärken också, kännetecken. Och så kommer det om data och datasätt. Enda anledningen till att det är gulmarkerat är att jag inte har hunnit lägga in det, så det kommer att komma text här naturligtvis. Sen har vi andra kapitlet, eller andra avdelningen, som är då syftet med policyn. I första delen här och under första rubriken så konstaterar vi vilken status det här policydokumentet har. Att det är en rekommendation. Och lite grann om hur rekommendationer kan skrivas eller uppstå. Återigen så nämner jag utgångspunkten i rekommendationen, befintliga vägledningar och PSI-direktivet. Och så kommer vi till avgränsningarna. Ja, här nämner jag ju först vilka som är målgrupp för rekommendationen i första hand. Sen nämner jag också att den här rekommendationen inte ska användas av en myndighet för öppen licensiering av tredje mans immateriella rättigheter. Och det här är faktiskt en skrivelse som finns i PSI-direktivet, det vill säga i PSI-direktivet är tredje mans immateriella rättigheter helt och hållet undantagna. Så vi vill markera att det här är en rekommendation som då inte ska användas av myndighet för öppen licensiering av tredje mans immateriella rättigheter. Såvida man inte har en ömsesidig överenskommelse eller har tecknat ett avtal om licensieringen. Här pratar vi om inkomna handlingar från tredje man som kan innehålla upphovsrättsligt skyddat material. Vi kan även prata om uppdragsförhållanden till exempel, där vi har utomstående kreatörer som skapar saker åt myndigheten. Det måste då regleras i ett avtal om myndigheten ska kunna ha möjlighet att licensiera det här som öppen licenstyp. Att myndigheten har förvärvat tillräckliga rättigheter.
Men det har ni fått beskrivet i stycket som handlar om avtalsrätten. Rekommendationen innehåller också bara en översiktlig beskrivning av öppna licenser för datorprogram. Det har ni förstått sedan tidigare nu att det beror på bristfällig kunskap hos PRV. Rekommendationen innehåller inte vägledning om myndighetsinformation som har skapats genom upphandling. Det har vi varit inne på några gånger nu. Där behövs det ett tillägg kanske från upphandlingsmyndigheten i det här dokumentet i så fall. Rekommendationen innehåller inte heller vägledning om myndighetsinformation som innehåller personuppgifter. Då är vi inne på integritetsskyddslagstiftningen, alltså dataskyddslagen, dataskyddsförordningen, det som kallas för GDPR. Och så innehåller inte rekommendationer någonting om lämpligt format för att tillgängliggöra myndighetsinformation, utan här hänvisar vi naturligtvis till DIGGs framtagna principer som jag vet är under färdigställande. Här nämns användare av rekommendationen, det har jag redan gått igenom. Och sen har vi också myndigheter som användare av andras information med öppen licens. För det är inte bara vi på myndigheter som är intresserade av att öppna upp våran information för andras användning. Vi kan ju också använda andras information med öppen licens. Så här är en liten beskrivning av detta. Sen kommer vi till kärnan i den här rekommendationen, det vill säga själva rekommendationerna om användning av öppen licens för myndighetens egen information och användning av annans information med öppen licens. Och här ser ni att rekommendationen är att information som skapas hos myndighet och som är föremål för upphovsrättsligt skydd som verk eller prestation rekommenderas licensen CC BY 4.0. För övrig information som skapas hos myndigheten rekommenderas märkningen CC 0, alltså CC 0. Och här är viktigt att göra tillägget, tycker jag, att rekommendationen om licensen CC BY förutsätter att myndigheten har förvärvat tillräckliga rättigheter eller helt övertagit den ekonomiska rätten från skaparen genom avtal. Observera som sagt att det är bara den ekonomiska rätten man kan överta. Och licensen förutsätter vidare att obegränsad vidareanvändning för användare kan ske även i enlighet med annan lagstiftning. Och där är det ju bland annat GDPR-lagstiftningen som avses. Rekommendation om märkningen CC0 förutsätter att obegränsad vidareanvändning även kan ske i enlighet med annan lagstiftning. Återigen GDPR, integritetsskyddslagstiftningen som avses främst. Sen har vi användningen av annans information med öppen licens. Då är rekommendationen att sån information har licensen CC BY eller märkningarna CC0 eller PDM. Och samma sak här, rekommendationen om licenstyp och märkning av annans information förutsätter att myndigheten även kan vidareanvända informationen i enlighet med annan lagstiftning, främst personuppgifter och integritetsskyddslagstiftningen. Sen har vi ett kort avsnitt om rekommendation om myndighetens hantering av annan immaterialrättslig information. Och i den här bemärkelsen avses då uppfinningar som kan skapas hos myndigheter. Här är vår rekommendation att vi ska offentliggöra uppfinningen i ett tidigt skede i syfte att skapa kännedom om uppfinningen. Och så det sista avsnittet, då har vi de här länkarna jag pratade om till befintliga vägledningar. Rekommendationer om öppna licenser, och den här vill vi gärna fylla på med motsvarande vägledningar och rekommendationer som finns antagna på myndigheter. Och sen så återstår eventuellt ett litet slutord i detta dokument. Det är inte säkert att det kommer att behövas, men det finns ändå med. Så återigen, det skulle vi gärna vilja få lite input ifrån er om. Och därmed så har vi gått igenom dokumentet så långt det är skrivet. Observera att dokumentet kommer alltså färdigställas under september. Den här avstämningen kommer att ha stor betydelse för oss, för att fortsätta, för mig, för att fortsätta skrivandet av dokumentet. Så jag stoppar helt enkelt
delningen av dokumentet och lämnar över till Björn och Menti B. Katarina, får jag störa lite? Absolut. Daniel Granqvist tycker att det är intressant med några ord om right statements, skriver han här. Ja, spännande. Vi har flera som tycker det också i Mentimeter här. Ja. Så vi kommer komma in på den där också. Och där har vi ju faktiskt ett samarbete med Riksantikvarieämbetet och Digisam, vi på PRV, för där har vi bidragit i översättningen till svenska av right statements. Men jag tror det arbetet är färdigt, men det ska säkert processas lite. Så att det kommer jag i så fall att prata lite mer om med Sofia på Riksantikvarieämbetet innan det kommer läggas in. Mm. Vi har fått in en del tankar och kommentarer. Jättebra, fyll gärna på. Jag fick en fråga privat på chatten här, hur länge man kan fylla på den här mentimetern. Och tanken är väl egentligen att efter, när mötet är slut här, strax efter det så kommer vi tanka ur. Nu fastnade Björn, tror jag ni alla upptäckte. Tror det också. Jag vet inte om det här är en fråga till dig, Katarina, men Lars Lundqvist här, hur ska reklamationen förvaltas? Det är en jättebra fråga. Det här är ju en rekommendation som så att säga är föremål för DIGs regeringsuppdrag. Så vår tanke, vårt bidrag från PRV är ju rekommendationen i den här formen. Sen om det är vi som ska förvalta den är jag inte så säker på, utan det är nog snarare DIGG som kommer att förvalta den, kanske i samverkan med PRV. Är det någon på DIGG som vill kommentera detta? Björn har inte kommit tillbaka än. Han loggar nog in igen. Säkert. Jag vet att vi har Adam, vi har Kristin som följer det här. Har ni några kommentarer om förvaltning av dokumentet, alltså rekommendationen? Kristin försöker prata men hon hörs inte. Så jag ser att hon pratar men och hon är omutad men nu kanske. Nej, hon hörs inte. Jag kollar upp det, jag väntar ett tag. Okej. Vi får låta just den frågan hänga i luften då. Kristin, du är alltså du är inte mutad, så att kolla på datorn och testa ditt ljud under pilen på mute-knappen, test speaker and microphone, och se om du får igång din dator. Det är hos dig. Och då har vi Björn tillbaka också här. Ja, ursäkta. Jag vet inte vad som hände här. Men jag drog ut nätverksladden så började det fungera. Ska vi dela skärm här igen? Vi ska vara här. Är ni nu? Ja, nu har vi dig. Så. Jag vet inte hur mycket ni hörde, men jag fick en fråga här om hur länge man kan fylla på det här dokumentet. Och tanken är väl att efter mötet så kommer vi ladda ut informationen och börja arbeta med den vidare på andra sätt in i dokumentet. Så mitt tips är att om man vill lämna kommentarer efter mötet så gör man det i det här dokumentet som Katarina visade. Eller mejla Katarina. Hennes e-postadress finns överst i dokumentet i inledningen där. Så det är väl det stora tipset. Men uppmuntra. Jag kan väl också, förlåt Björn, det blev så här flera frågor och så slutade också min mic att fungera. Så jag kan ju svara på Katarinas fråga. Det var en fråga kring hur förvaltningen ska ske framöver. Jo, men det stämmer ju det Katarina säger, att det här arbetet är ju liksom, drivkraften bakom är ju det regeringsuppdraget inom Uppdata som det gick emot här förra året. Och vi har väl inte riktigt landat i exakt hur vi ska ta vid det här framöver. Men det är klart att vi behöver hitta former för att det här ska uppdateras och ses över med regelbundenhet så att det håller och är aktuellt över tid. Sen om det blir liksom initierat från regeringen eller om, och hur vi sköter det får vi liksom landa framöver. Och på den här tidigare träffen vi hade så kom ju också
önskemål om nätverksträffar upp, typ det vi har nu med meetupen. Så en meetup-serie där man kör någon gång per år eller halvår träffar kring det här området kan ju vara en möjlig väg framåt. Och det är väl intressant att få in era tankar och synpunkter och behov kring det här. För det kan vara bra att ha med det när vi ska ta ställning till hur man ska gå vidare. Så skicka in det också. Sen är det ju inte snack om saken att det är klart dokumentet det behöver förvaltas ur juridisk synvinkel också. Vi har ju, som ni kanske känner till, nu raljerar jag lite, ett DSM-direktiv som kommer att implementeras i svensk lagstiftning i juni nästa år. Och det kan ju finnas anledning, jag ser att det är en av frågorna i chatten här just om jag kan utveckla något om vad som kommer att skrivas i dataavsnittet, vad överhuvudtaget skyddsbart av data. Absolut, ja, men där handlar det ju om förstås att data inte är föremål för upphovsrättsligt skydd. Men när vi kommer in på DSM-direktivet, om man ska föregå lite grann den implementeringen, så handlar ju även det om så big data i förhållande till data som extraheras ifrån upphovsrättsligt material på kulturarvsinstitutioner till exempel, alltså i forskningssyfte. Så att det kan finnas anledning att utveckla den delen när det är gällande lagstiftning, svensk gällande lagstiftning när det gäller data. Alltså. Fick en fråga om presentationerna här och det är väl rimligt att vi lägger upp dem på GitLab. Det tror jag vi kan lova rakt av. Absolut. Som exempel kan jag bara nämna att det här policydokumentet, ja, hur skulle det då, vilken licens ska vi använda på det? Och i min värld och min utgångspunkt så är ju det ett CC0-dokument. Det är en form av beslut eller yttrande ifrån myndighet eller åtminstone likartat som därför skulle märkas som CC0. Målgruppen borde utvidgas till hela offentliga sektorn är en synpunkt. Det här tog vi upp, rubrik och dataset är tomt. Jag ville kommentera den, Katarina. Förlåt, vad sa du nu? Målgruppen borde utvidgas till hela offentliga sektorn. Någon kommentar till det? Alltså, som jag sa, PRVs utgångspunkt är allmänna statliga förvaltningsmyndigheter, men om DIGSen, som ju faktiskt någonstans är slutlig ägare av dokumentet när det är färdigt, om det så sker via stafettpinne genom andra myndigheter, det är upp till DIG att avgöra hur vilken målgruppen kommer vara i slutändan. Vi har flera kommentarer om det här med remiss, där samstämmigheten verkar vara att det är bra med remiss, delvis för att marknadsföra dokumentet. Får man en formell remiss så tar man till sig det och läser det och det får liksom fastna hos myndigheten som får remissen på ett bra sätt. Mm. Som inte annat så bara därför. GDPR känner man att det är bra. Viktigt att ta upp GDPR om man ska få förtroende för dokumentet och ska få en bra status. Här är en mer specifik fråga. Rekommendationen innehåller inte lämpligt format för att tillgängliggöra myndighetsinformation för vidareanvändning. Är inte en vidareanvändning själva poängen? EU-direktivet pratar ju om vidareutnyttjande. Skulle ni kunna förklara? Ja, men här finns ingen anledning att uppfinna hjulet på nytt. Och det är framförallt inte PRVs expertområde hur materialet ska tillgängliggöras, alltså i vilken form det ska format det ska tillgängliggöras, utan det är ju DIGs expertområde. Så om DIG vill utveckla rekommendationen och lägga in principerna här till exempel, de framtagna principerna, så är det ju ingenting som vi på PRV kommer att ha några synpunkter på överhuvudtaget. Liksom. Här kan vi kort säga att principerna från DIG är på väg. Vi börjar närma sig lite slutfasen på dem nu i alla fall. Vi fick ju väldigt mycket synpunkter, närmare 50-tal synpunkter från remissvarare som var väldigt, väldigt bra. Inte stor kritik mot rekommendationerna, utan alla gillade dem och tyckte de var bra. Men alla hade också mycket förbättringsförslag, så det kommer bli ett ganska rejält reviderade principer som kommer ut också. Vi håller också på att jobba med mer stödjande material som också kommer att komma ut här under hösten. Så det här om licenser blir ju en del i ett större sammanhang, så kan vi säga.
Så det, jag tror man kommer bli hyfsat nöjd här utifrån frågeställningen i alla fall. Mm. Right statements verkar alla också tycka att vi behöver ta upp på något sätt. Och vi får ett tips om Jonas Lennerdal på Lunds universitet, misstänker att LU är, som är en expert kring licenser för öppen källkod. Där har vi också Högskolan i Skövde som hjälper dig redan med sådana delar lite grann med Björn Lundell bland annat. Right statements, ja. Avsnitt 3.2. Är det lämpligt att göra någon jämförelse mellan de andra licenserna och resonera hur de kan användas som myndigheter, speciellt i perspektiv av hur myndigheter kan använda helt olicensierat, det vill säga vanligt upphovsrättsskyddat material? Gud, ni har så långa kommentarer. Så jag, ska vi se? Ja, avsnitt 3, då är det lämpligt att göra de andra licenserna. Ja, men det där får vi titta på då. Mm. Vi tar med oss den frågan helt enkelt. Arbetsförmedlingen känner fortfarande osäkerhet hur en myndighet kan använda märkningen CC0 även fast vi själva har producerat informationen. Kanske att dokumenten kan belysa några tydliga exempel, scenarier. Idag har vi ju rekommendationen, men jag håller med om att det kan vara jättebra att ha några belysande exempel också. Mm. Absolut. Och Swedish Jobtech som obunden ideell förening vill gärna ha remiss, vill vara remissinstans. Och har vi väl inget emot om man vill vara remissinstans. Och vill man vara det så är det väl lämpligt att mejla Katarina i så fall med tydliga kontaktuppgifter skulle jag säga. Mm. För en sån här kommentar, det är svårt att veta vem som är vem och vem man ska skicka saker till. Mm. Mm, mer om right statement är bra. Katarina och Björn, på chatten så är det frågor angående just det där som ni tog upp. Daniel Granqvist och Lars Lundqvist, om ni kan, tror det bättre att ni läser dem själva. Lars tycker det är jätteviktigt att vi jobbar med att sprida den här informationen under lång tid. Jana och Inali pratar om PDM. Det är remisser brukar fastna hos de som redan vet och kan. Där, okay. Och sen har en statlig myndighet rätt att genom CCO säga upp statens hela ideella upphovsrätt till dokumentet som den statliga myndigheten har skapat? Ja, men själva grejen är ju att CC0, och det beskriver jag också under själva märkningen CC0, att den används ju redan av myndigheter till information som inte är föremål för upphovsrättsligt skydd, det vill säga yttranden till exempel. Och det handlar ju inte om att säga upp den ideella upphovsrätten i den här delen, för den uppfylls ju när vi har med upphovsrättsligt skyddat material att göra, det vill säga genom CC BY-licensen, då uppfylls och ska den ideella upphovsrätten uppfyllas. Så jag tror att det kan handla om lite begreppsförvirring kanske. När det gäller att svara på den här frågan kan man säga att en myndighet kan inte inneha en ideell rätt, utan det är en person som har en ideell rätt. Stämmer det? Ja, precis. Om myndigheten har en rätt så är det inte en ideell rätt, det är bara den ekonomiska rätten. Exakt. Och äganderätten. Mm. Att det visst brukar fastna, jo men så är det absolut. Men bara att de som kan området får upp ögonen för att nu har vi råd från DIGG och PRV och kanske eventuellt andra myndigheter om vi breddar skåpet här. Att de är normerande tror jag kan ha en tyngd i sig. Men absolut, vi behöver ha annan marknadsföring också. Och där har vi ju den här meetup-serien som en sådan bland annat. Men absolut, vi behöver en lansering och en kommunikationsaktivitet kring det här. Det håller helt klart med. Och FAIR-principerna. Jag menar luckan med FAIR-principer, det är nog mer än vad jag känner till. Jag kommer aldrig ihåg om det bokstaven svår för. Reusable, interoperable. Har du koll, Kristin? Lunkan, du får gärna säga något själv också. Sätt på micken. Reaccessible. Accessible. Jag tror findable, accessible. Findable också, ja. Precis. Kommer inte ihåg, men det avser alltså öppen data för inom forskningssfären. Och i och med att väldigt många på institutionerna identifierar sig kring forskningsområdet, så kan det vara vettigt att lyfta dem också i det här sammanhanget. De talar samma språk i grund och botten. Mm. Men
man kan ju följa FAIR-principerna, man måste ju fortfarande licensiera på något sätt. Men det kan vara lämpligt kanske att få in en skrivning att, att följa vår rekommendation är ett bra sätt att, att arbeta med licensieringsdelen kopplat till FAIR-principerna. Det är en rimlig avvägning. Härligt, vi fick 3 stycken länkar i ett svep om FAIR-principerna. Härligt. Ja, sen som sagt vet jag inte om det är vi på PRV eller jag som är den bäst lämpad att beskriva dessa. Men det får vi se. Vi får jobba med det. Vi har ju en hel arbetsgrupp kring principerna eller kring dokumentet. Japp. Ska vi se, vart är vi i Mentimeter här? Kanonbra, enkel och tydlig rekommendation. Bra att få med länkar till andra myndigheters policies. Så härligt. Där, håller med här helt enkelt. Målgruppen borde vara hela offentlig sektor. Får vi dig fundera lite på här. Licenser med på källkod. Vore bra om det blir mer utförligt. Vad säger vi? Ja. Jag säger vad säger Kristin, säger jag då. Ulander. Vi har inte kunskapen tillräckligt på PRB, så enkelt är det. Och som jag ser det primära syftet och det primära uppdraget vi har, det rör ju licenser för vidareutnyttjande av information. Så det tycker jag att vi ska absolut fokusera på. Sen om det berikar dokumentet och kunskap finns, så såklart är det intressant att ha med som en beskrivning, men jag tycker kanske att det är som en steg B i så fall. Ja, jag tycker ändå att det är viktigt att hålla det fokuserat. Åtminstone som en första leverans. Ja. Men det är bra att veta att behovet finns och intresse finns. Diskussionsmässigt kan inte kan bara komplettera rent tidshorisontmässigt, så har ju vi då uppdraget avslutas i årsskiftet i år, så vi har ju den här hösten på oss, så det är också en aspekt att ta med i arbetet och även processen hur vi driver det framåt. Just det. Kan inte rekommendationen komma högre upp så att man inte behöver scrolla 20 sidor för att se de 2 viktigaste meningarna? Och man kan ju ha man kommer väl ha någon sorts sammanfattning som man kan lyfta upp just där längre upp då. Men det skriver man ju sist helt enkelt. Yes. Men det är ju ganska viktigt att om man inte har koll på det här, att man också har förstått vad det innebär liksom, när man kommer till rekommendationen, säger jag då, men jag är ju närmast sörjande kan man ju säga i detta. Vi pratar vidare om det i arbetsgruppen också. Kommer inte licenser för forskningsdata universitet och högskolor att hanteras i policyn? Alltså inte det här läget med tanke på att vi på PRV har inriktat oss på den målgrupp som det här innebär, men återigen, det här är ju någonting vi får diskutera i arbetsgruppen och se om vi i så fall kan få hjälp av någon som... Alltså mycket handlar om, så att ni förstår det, det är jag som har skrivit det här dokumentet so far. Så det handlar ju om mina kunskapsbegränsningar. Men det ska ju inte vara vägledande eller styrande för vad som ska finnas med i rekommendationen förstås. Utan det är mer att vi måste ta en diskussion då i arbetsgruppen hur vi bäst fyller på och av vem den informationen. Just det. Det med första kontakten med dokumentet, jag kommer med stort intresse läsa det i sin helhet. Det vore mycket intressant att få med en utökning av, till annat än statliga myndigheter eller offentlig sektor. Samt även material kring upphandling, kommentarer. Vad kommer avsnittet om data och datasätt att innehålla? Ni sa att lärosäten inte är någon primär målgrupp för policyn. Innebär det att ni inte kommer att gå närmare in på forskningsdata? Jag kan egentligen bara repetera det jag sa tidigare. Att vi får diskutera det helt enkelt. Är det möjligt att ta hjälp med att utveckla delen med öppen källkod? Tror du det skulle vara bra med anledning till exempel byggandet av en plattform för vetenskapliga tidskrifter? Svenska vetenskapliga tidskrifter. Det är möjligt, men i så fall kommer det nog bli ett steg B helt enkelt. Vi behöver fokusera och göra klart en del åtminstone under regeringsuppdraget här. Men det är bra att vi vet behovet. Knepet med koppling till GDPR, där fastnar vi ofta i diskussionen på den egna myndigheten. Det är lite lurigt. Vi kommer komma in på sånt i annat vägledande material från DIGGs sida när det gäller publicering av information i alla fall. Det kommer vi absolut göra. En högintressant fråga är databasrättigheter. Och där kan man säga att om man har ett databasskydd då är det väldigt lämpligt att använda CC0. Då finns det ju ingen ideell rätt.
Säger jag rätt nu, Katarina? Ja, men det, jag håller med. Mm. Och ska man publicera information och vi pratar öppna data här så är det ju ofta strukturerad data och det är väldigt ofta databasskyddet som det vilar på att man kan sätta en märkning på. Det kan möjligen behöva förtydligas i dokumentet också, just den delen. Jag kände det också när vi läste det, så vi kommer ta upp det i gruppen sen. Min uppfattning är också att kunskapsnivån om upphovsrätt på myndigheter och lärosäten är relativt låg. Kanske behövs också ett utbildningsmaterial i relation till rekommendationerna som kan återanvändas i verksamheterna. Där håller ju DIGG på att titta på hur man ska utbilda och sprida information kring hela området med tillgängliggörande och öppna data och användning. Och det här kommer ju bli en del av hela det paketet på något sätt. Specifikt kopplat till lärosäten kanske inte helt säkert, men information kommer spridas på något sätt och utbildas kring. Ja, och vi på PRV har ju ett permanent uppdrag att kunskapshöja om upphovsrätt och det gör vi ju. Det är bara att höra av sig. Jättebra. Vår bemöring för myndighetsinformation som skapas genom upphandling. Här kan ju kanske till och med PRV även göra något kopplat till att förvärva rättigheter och sådana saker. Där kanske ni har kompetens, eller säger du, Katarina? Förlåt, vad sa du nu? Nu hängde inte jag med. Det vore bra med mer information om myndighetsinformation som skapas genom upphandling. Att man kanske ska se till att man förvärvar rättigheterna på ett bra sätt till där man faktiskt upphandlar om man vill det. Ja, det hänger ihop med avtalsdelen så att säga. Det är klart att det gör. Sen är upphandling det är lite specifikt och just därför så finns det inte någonting om upphandling i rekommendationen. Så där behöver ju upphandlingsmyndigheten titta på det. Men vi har ju upprättat en kontakt med upphandlingsmyndigheten. Precis, vi har diskussioner med dem där. Ja. Har ni övervägt att ta med information om andra typer av licenser för öppna data, till exempel Open Data Commons? Inte det här läget från min sida. Nej. Men finns det behov av att belysa andra typer av licenser så släng in dem så får vi väl analysera det behovet helt enkelt. Det är jättebra att vi får upp ögonen för andra typer. Går det att sätta CC BY eller CC 0 på texter som har skapats på myndighet nu utan att alla författarna har explicit gett okej till det? Går det inte ens att lägga in i anställningsavtalet utan att en anställd publicerar får CC BY eller CC 0? Det där är en brännande fråga kan jag säga. Ni som kan er e-delegationsvägledning, där har man ju tagit ett steg längre och påstår att det som skapas i så att säga myndighetsutövning, om då texter skapas i myndighetsutövning, att det i princip inte skulle behövas en överenskommelse mellan den anställda och arbetsgivaren, myndigheten i sig. Likaså skulle då inte behövas något uppfyllande av den ideella rätten. Jag är inte där. Jag är inte med där riktigt kan jag säga. Och det är anledningen till att det steget inte är taget i den här rekommendationen. SMHIs villkor för användning för licens för Creative Commons erkända 4.0 SE. Ja, jättebra. Det är dit vi vill helst, men helst CC0. Om det är databaser, vilket SMHI har ganska mycket. Så där skulle man nog kunna ta ett ytterligare kliv om man ska följa rekommendationen som det ser ut just nu. Det finns en oro över vad som händer när man är frigör material via öppna licenser, rädsla för förvanskning med mera. Kan det bemötas på något sätt? Ja, kort kan man väl säga det att när folk ber ut saker under offentlighetsprincipen som allmän handling så kan man också göra jättemycket saker med det materialet. Och då är det olagligt att ens fråga vem som vill ha det och vad de ska ha det till. Så frågan är varför man ska ta på sig ett mycket större ansvar när man gör det här. Man kan väl också säga att det är också en anledning till att man kanske ska undvika CC BY om man kan. För om någon använder informationen och gör någonting tokigt med den kanske man inte vill bli förknippad med den. Man kanske inte ska kräva det i alla fall. Det kanske är onödigt att gå så långt. Men det här är mer en utbildande fråga som vi kanske inte tar upp jättemycket i rekommendationen. Vad säger du, Katarina? Nej, jag instämmer. Alltså, utgångspunkten för den här rekommendationen är att vi sitter på material som har skapats hos våra myndigheter som är av intresse och kan vara av intresse för andra att vidareutveckla. Och kan vi bidra till den innovationskraften och till den samhällsnyttan så är det klart att vi ska göra det.
Sen hur det förvaltas i nästa led är ju någonstans en annan fråga. Vi kan ju bara bidra på det sätt som rekommendationen beskriver. Mm. Det är ju faktiskt de som tar del av den här informationen och som använder den. Det är de som har betalt för den i de allra flesta fall. Den är finansierad med skattemedel. Om de tar den och förvanskar den, vilket man gör när man använder den på fullt legitima och rimliga sätt, då har man också förvanskat om man har slagit ihop den med annan information på något sätt. Sen är utgångspunkten i rekommendationen det är att man som sagt på myndigheten har förvärvat rättigheter att licensiera materialet. Mm. Så det är någonstans myndigheten som i så fall avgör vilket material som licensieras enligt rekommendationen eller märks enligt rekommendationen. Mm. Så finns det material som man är rädd för att det ska förvanskas, ja men då kanske man inte ska sätta en CC-licens eller märkning på det materialet i så fall. Sen kan man säga att väldigt mycket av den här rädslan, som det här är en rädsla som kommer ganska tidigt när man ska jobba med öppna data, men den besannas väldigt, väldigt sällan. Det är den erfarenheten jag har jobbat med ganska många organisationer som publicerar öppna data. Det är väldigt sällan man får den här typen av tokig, felaktig användning. Den allra mesta användningen är ju god. Så även om det skulle uppstå lite dålig, negativ användning, så vägs den så gott som alltid upp av den överväldigande mängden positiv användning. Så kan man säga. Bra att sprida arbetet och dokumentet utanför myndighetsvärlden för att involvera andra aktörer. Mm. Ja, absolut. Vi ska sprida det så mycket vi kan. Hantering och publicering av frågor och svar kopplat till rekommendationerna vore bra. Just att det finns en liten supportfunktion kopplat till det. Och PRV har ju då den funktionen redan. För i alla fall hela dokumentet just nu, men kanske inte hela dokumentet om vi väljer att bredda det till exempel. Utan då kanske vi behöver sätta upp ett stöd kring det på något sätt. Kommentar? Nej. Forskningsdata på universitet är och kan framförallt bli en mycket stor grej givet att så stora välbearbetade informationsmängder på universitetet. Därav är det även intressant med ett avsnitt om databasrättigheter. Mm. Databasrättigheten kanske behöver lyfta något där och visa upp lite mer. Vet inte om det ligger i skåpet för dokumentet, men det behövs mer information om nyttan och värdet av detta för att få en bredare spridning. Och här säger jag att det är återigen DIGG som har regeringsuppdraget och att det är någonstans... Och det här kommer bli en del i DIGGs hela vägledande och rådgivande material. Och vi kommer komma in på många, många delar runt det här också. Det här är bara en del i den floran kan man säga. Mm. Och den sista kommentaren instämmer jag i. Ja, det behövs mer. Mm. Toppen. Mm. Då har vi gått igenom det. Fyll på här om ni har något nu. Och vi kommer att försöka ta med oss det som har fått i chatten också. Och sen så är det. Jag har fått en fråga där i chatten om ni vill svara den snabbt innan ni stänger ner från Sofie. Från Sofie där. Ja. CC BY är väl annars att rekommendera om man är rädd för att materialet förvanskas eftersom den ideella rätten ändå finns kvar och skydda mot kränkande återanvändning. Och har man en ideell rätt så finns den alltid kvar. Den går inte att avtala bort. Så även om man sätter CC BY på ett material med ideell rätt så finns den egentligen kvar där. Det enda man säger är att den som har ideell rätten kommer inte hävda den. Det är vad CC 0 i så fall betyder. Men har man CC BY så innebär det bara att du måste hänvisa till källan. Men du får fortfarande göra precis vad som helst. Du kan ta siffrorna i databasen och ändra alla dem till precis vad du vill. Trots att det är CC BY. Det finns inga sådana rättigheter där. Inte i licensen i sig. Ja, nu är klockan 11:01. Mm. Nu ska vi se här. Det var en privat grej. Mm. Ja, då jag är klar med min del. Och jag är också klar. Tackar för alla kommentarer. Jag tackar väldigt mycket för alla kommentarer. Det här ska försöka få sig ihop under september som sagt. Och sen får vi återkomma med lansering om det behövs ytterligare en avstämning och remissförfarande och alla de frågorna också som vi har fått kommentarer på. Jag skulle vilja tacka alla som har varit med och deltagit både genom att ställa frågor och kommentarer men också varit med i chatten här och skickat upp länkar och tipsat och hjälpt alla andra deltagare. Det är precis det här som är en meetup där vi tillsammans tar en fråga framåt och inte bara lyssnar på en föreläsare som rabblar saker. Det här är ju ett gemensamt arbete och det är också hela arbetet med skapandet av det här dokumentet. Så, tack till allt det. Tusen tack allihopa.
mycket intressant. Det är det här som skapar dokumentet i slutändan. Absolut. Mm. Mm. Tack för det. Vi återkommer längre fram när vi har någonting lite mer färdigt och hjälp oss med att fylla på och kommentera dokumentet under tiden. Yes. All right. Tack så mycket. Tack så mycket för idag. Hej då. Hej då.